Som vanligt jag har jag tagit munnen full, ett stort ämne, men jag tänker kanske inte behandla det riktigt på det sättet som eh, det stod i, i presentationen. Men det jag ville prata om lite grann det är ju eh, vad det är för mening med litteratur och skriva litteratur och läsa litteratur och forska i litteratur. Eh, för det är väl den frågan kanske som ställs på sin spets lite grann när det hände såna saker som det hände i, i Paris. Och det var ganska tydligt eh, efter attentaten i Paris så kom det ju flera specialnummer och, och, och så vidare i tidningar och när man frågar författare just eh, vad är det för mening med det ni håller på med inför det här? Alltså man eh, sitter och skriver böcker och så kommer svaret ur pipan på ett maskingevär ungefär. Le Monde hade till exempel en hel, en hel inlaga där, det, där man frågar olika författare eh, liksom hur reagerar ni, vad gör ni nu, vad ska ni skriva nu? Eh, det var detsamma efter Charlie Hebdo, så kom det en hel bok där man hade frågat en massa författare. Så att man ställer liksom litteraturen lite grann till svars. För inte vad som händer, utan varför litteraturen inte har mer kraft och konsten i allmänhet inte har mer kraft att stå emot skulle säga tyranni och terror. Och Det var ju det som låg bakom också Adornos berömda yttrande. När han sa att skriva dikter efter Auschwitz är barbariskt. Ingen har riktigt förstått vad han menade med det. För han sa det liksom en passang och så har det kommenterats. Men det har blivit någon slags, nästan kliché, men det har blivit någon slags eh, punkt där alla liksom samlas för att diskutera vad det är för mening med litteraturen. Och i mitt fall så är det också en personlig sak i den meningen att jag är ju själv romanförfattare och har skrivit ett tiotal romaner. Eh, och jag måste erkänna att när världen ser ut som den gör så blir det inte lättare att skriva. Eh, och, och liksom behålla motivationen och tro på att det verkligen är någon mening med det man håller på med. Man kanske skulle göra något annat istället. Och det blir ytterligare då försvårat personligen av att jag forskar i litteratur. Undervisar i litteratur. Så någonstans måste man ju ha övertygelsen om att det här är värt någonting. Att, att det här tjänar någonting till. Att det lämnar spår efter sig och vrider världen på något sätt åt ett bättre håll. Annars skulle man väl inte hålla på med det. Det är rätt intressant, för länge sedan, så, inte för länge sedan men strax efter kriget så var det en fransk tidning som frågade 400 författare från hela världen varför de skrev. Och Sen gjordes den här enkäten om lite senare. Eller 30-40 år senare, 40 år senare. Och så kom det ut i bokform. Och när man tittar på de här svaren, 400 författare från hela världen. Det står ”Varför skriver ni?” så är det ju rätt klart att man skriver av väldigt olika skäl. Det, det, det roligaste svaret var nästan bäcket. Han sa kort och gott på franska ”Bon casa. Det är det enda jag duger till. <laughs> eh, och jag roade mig att titta på svenskarna här. Det var, för det var ju också några svenska författare eh, som då eh, blev tillfrågade. Och Bland annat eh, Gyllensten. Eh, och han säger någonting om att det är för att leva andra liv och för att undersöka andra världar och andra samhällskänslor och språk och så vidare. Lars Gustafsson blev intervjuad. Han visste inte varför. Eh, Gershild, han visste heller inte varför utan han frågade sina kompisar. Och det var en av dem som sa att han skrev för pengarnas skull. Eh, Kalifatides vet jag heller inte riktigt varför han skriver. Eh, Birgitta Trotsig, <hör> hon skriver för att förbereda sig för döden. Eh, uppmuntrande. Eh, men det är rätt tydligt här att de som kommer från Afrika, som kommer från ska vi säga, världar och samhällen som, och även Östeuropa, även ska vi säga, den, den dåtidens kommunistiska öst, för dem var det inget snack om varför de skrev. Det var för att förändra världen till det bättre. De är väldigt så att säga, socialt engagerade. Så frågan är ju ställd. Och man har ju också, kan vi säga, alltså man ju ser i litteraturen överallt och frågar, frågar vad är det för mening. Vad är litteraturen till för? Och Ett berömt sånt där citat var Sartre. Som sa att, eh, han sa på franska då, lite franska kan ni lära er också. Eh, en Ungefär alltså inför ett barn som dör av, av svält så räcker det inte äcklet, det hans roman, särskilt långt. Och det här blev väldigt eh, upprörda känslor av, av det citatet i de Frankrike. Eh, Paul Auster sa någon gång alltså att ''poetry is a good thing' But it's hardly worth freezing your ass off for. En um, bullfinch som en mytologiforskare sa någon gång att Literature is one of the best allies of virtue and promoters of happiness. Det är rätt långtgående anspråk. Uh, hos Henry Fielding, kan man säga, det är en av gestalterna, då som säger, ger ett råd till någon av, av, av Jag minns inte om det var Tom Jones själv. Men, um, då säger de så här. Oh, child. You should read books. Which would teach you a little hypocrisy. Which would instruct you how to hide your thoughts a little better. <laughs> Och sen finns det då alla möjliga sådana här. På 1700-talet var det väldigt vanligt för romanen hade ju dåligt rykte. Så man var tvungen, liksom, Daniel Defoe var en av dem, han var liksom tvungen hela tiden att försvara sig med att, att läsaren liksom blev en bättre människa av att läsa hans romaner. Till exempel kunde han skriva every wicked reader will here be encouraged to a change. Äh, nu skrev han om... Ja, Moll Flanders var ju prostituerad. Captain Singleton var pirat äh, och så vidare. Han skrev inte om Guds bästa barn. Colonel Jack var ju en tjuv och så vidare. Äh, och Samma sak med Hassin och Fedra. så skrev han i ett förord att det är klart att vi har ju skrivit där för att ingen ska imitera Fedra. Äh, det vill säga, det är avskräckande syfte. Men det vet man ju att det inte alltid fungerar. Så det har alltid funnits någonstans hos författarna en slags känsla av att man måste försvara det här. Antingen moraliskt eller också genom att säga att i poesi och litteratur så kan vi säga sanningen på ett annat sätt än vad man kan i vetenskap och journalistik och så vidare. Går man tillbaks i tiden så, ja ni vet ju säkert det men det börjar redan med Platon. Platon som vill då kasta ur diktarna ur Hans idealstat. Argumentet var ju och har varit sedan dess att litteraturen är lögn och förbannad dikt. Alltså, Platons argument som då övertog och som sedan har kommit i olika versioner ända fram till Adorno i någon mening. Är att litteraturen är egentligen meningslös därför att den berättar ju inte sanningen. Eh, och han sa, Platon skrev något väldigt intressant som jag upptäckte häromdagen. Han skrev att eh, Lögnen är så som vi säger, känslig, eller så att, att ljuga är så eh, viktigt att det är bara staten som får göra det. Han menade alltså att lögnen skulle vara statens då, prerogative om man får uttrycka det så. Eh, men det kom ju från Platon och sen har det gått då ända genom historien, den här misstänksamheten mot litteraturen. Och det är intressant att, man, ni hör ju detta om jag säger bara den här, också en klyscha men ändå va. Det är bara litteratur. Och det hör man rätt ofta. Eh, och Vi hör det på indirekt, mellan raderna kanske också på universitetet när vi har liksom vetenskapen står mot litteraturen. Och Det jag tänkte försöka då på den här lilla korta tiden är att på något sätt säga någonting om kanske vad litteratur borde vara. Och Ni ser att jag har lagt några bollar här, på <laughs> det är ett pedagogiskt trick. Det är ungefär som det är en, en av bäckets pjäser, så ligger ett bananskal på, på scenen. Och Det händer aldrig något med, det med bananskalet, men det är klart att alla blir väldigt uppmärksamma på just det. Man lyssnar inte riktigt på vad man har att säga. Men om man tänker sig, det här är ju skulle jag säga, människoskapade objekt. Man kunde ha en hammare, jag hade tänkt att ha en fotboll, men den var lite för stor för ryggsäcken. Om man nu tar den här bollen här så vet ju ni vad det är förstås, det är en tennisboll. Därför att ni vet vad tennis är. Men om vi nu föreställer oss att ingen har någonsin hört talas om själva spelet tennis. Och så ska vi beskriva den här vetenskapligt, så kan vi ju göra det. Den är lite luddig och vi kan ha vikten och vi kan ha konsistensen och vi kan mäta allt möjligt. Och sen kan vi då beskriva den nästan restlöst, så som den är. Och frågan inställs ju då, har vi förstått vad en tennisboll är? Svaret är ju nej. Och Vi kan ta fotbollen på samma sätt. Man kan ha några olika fotbollar i och för sig. Men vi får de här föremålen som då är skapade av oss människor för något ändamål. Så kan man ju säga då att men då måste vi veta vad det är skapat för. Ja det blir ju lite bättre. För då kanske någon säga, att vi har gjort den här, den här för att vi vill att folk ska sparka boll med den. Eller sparka på den åtminstone. Men tänk nu om man är då skådespelare till exempel och så behöver man någonting för att man en skådespelerska som ska spela gravid kvinna och så tar hon fotbollen och lägger in den under, under tröjan för att låtsas vara gravid. Ja, då har vi använt fotbollen till någonting annat. Och Det här argumentet kommer från Wittgenstein. Det vill säga att vi liksom dubbar vissa objekt till vad de ska användas till. Men vi kan inte från själva föremålet drar några särskilt långtgående slutsatser om vad det faktiskt används till. Däremot kan vi liksom tänka oss en solfjäder av användningsmöjligheter. och Ibland har då språket kodifierat det lite grann. Vi har ju bollar. Den här den, den vet jag inte ens vad det är till. Alltså, men, men det var en boll i alla fall, för det stod det på skylten där när jag köpte den i <här> eh, Och Det där är också en boll. Man kan ju då ju tänka sig att vi har och så alltså ska man spela fotboll, då vet vi det. Men vi vet ju också att man skulle kunna spela fotboll med en pingpongboll. Det skulle säkert bli rätt komiskt, men man skulle kunna, det vill säga man kan ta en annan boll och använda den som en fotboll. Och då är frågan, är det fortfarande en fotboll? Ja, ett tag, men om vi nu struntar. Vi slutar att spela fotboll med fotbollar och spelar bara fotboll med pingpongbollar. Så kommer det ju en punkt när fotbollen så att säga upphör att existera eh, som det är det var. Och det här är väl det vi har ett internationellt fotbollsförbund, det där är väl en sån Eh, vad heter nu? Innebandyboll. Innebandy <coughs> så det finns väl ett förbund som så säga dubbar. Detta är detta, det får inte vara någonting annat. Men sen kommer det ju en del då va, som vi använder dem ändå till någonting annat. För vi har fantasi. Vi har den här skapande möjligheten att, att ta någonting som är avsett för någonting att använda till någonting annat. Eh, och jag skulle säga att det är själva definitionen på humaniora. Det är där liksom brottet, glappet där som finns mellan vad föremål är och vad man faktiskt används till. Det är det som gör att det här har med humaniora att göra, det vill säga vår skapande, kraft, fantasi. Och om man då överför det här på litteraturen så är ju alla de här påståendena, alla de här diskussionerna om litteraturen i allmänhet väldigt generaliserande. Problemet är ju här att vi har inget internationellt litteraturförbund som bestämmer vad som är litteratur och vad som är inte är litteratur. Vi har förlag som refuserar en massa manus, de allra flesta. Vad är det då som ligger kvar i byrålådorna? Är inte det också litteratur? Även om det kanske är sämre litteratur. Vi har akademin, vi har kritiker, vi har litteraturvetare, vi har vanliga läsare. Säger, vi har en, en hel värld runt omkring som på något sätt försöker avgränsa vad litteratur är. Och en del då skeptiskt som Platon och en del hyllande som akademin när de delar ut Nobelpriset. Eh, det är bara litteratur, eller det är litteratur. Och Det som jag tycker är intressant att konstatera då är att när författare har försvarat sig, eller de redan frälsta, jag antar att det är de flesta här, så att säga, som sätter värde på litteraturen, eller åtminstone på bättre litteratur i någon mening. När man då försvarar litteraturen och konsten så säger man ofta indirekt att det är ett slags sanning. Att det är det som på något sätt skulle vara litteraturens väsen. Inte att det är lögn och förbannad dikt. Utan att det så att säga, konkurrerar på något sätt med eh, vetenskap, journalistik, andra former för sanningstext. Och det kan man ju diskutera då om det är den bästa vägen fram för att försvara det här. Men det som är helt glasklart, eh, vill jag påstå rakt av, det skulle föra för långt liksom att argumentera det helt och hållet. Men man har letat i många år efter någonting man kallar för litteraritet. och Litteraritet skulle då vara en egenskap hos en text som gjorde att den var litterär och ingenting annat. Det var liksom nödvändiga och tillräckliga villkor för att eh, en, en text skulle så att säga, absolut vara litteratur. Eh, men när det inte fungerar för de här bollarna ens en gång. Va, eh, då kan man ju undra hur det skulle fungera för litteraturen. Den dåliga litteraturen, den fula litteraturen, den goda, den stora. Eh, jag, har, alltså det finns, <laughs> jag bara tog några exempel. Man kan ju ha mycket som helst. En liten haiku från någon som heter Basho. Den gamla dammen, en groda hoppar i, ljudet av vatten. Och så jämför vi det med en roman om mankel eller post på spaning efter den tid som flytt. Eller har en annan liten dikt. Men plié dans l'armoire, le ciel s'en bon. Till och med vikt i skåpet så doftar himlen gott. Och så tar, kan vi ta, jag vet inte vad man ska jämföra men man kan ta den gira av Molière eller Lars Noréns tusensidiga Eh, dagbok som han gav ut. Allt det här som vi kallar för litteratur. Och vi pratar om konflikt ju i den här, på, den, på de här HT-dagarna. Konflikten består i, tror jag, att eftersom man inte kan hitta någon slags essens, någon slags ens knappt en solfjäder av användningsmöjligheter, så blir det hela tiden ett gräl om vad litteraturen inte är, utan vad den borde vara. Vad som av allt detta vi kallar för litteratur, en del negativt, en del positivt, vad det är som ska räknas som litteratur. Det är lite svårt, jag har inte riktigt fått kläm på varför det är så att litteraturen ändå har en slags positiv klang. Så att säga. Man vill liksom tillskansa sig etiketten litteratur. Det är liksom finare att skriva en roman än att skriva en essä normalt sett. Speciellt i Frankrike där vill alla, inklusive politiker, skriva romaner för att bli trovärdiga. Eh, Giscard d'Estaing till exempel, han skrev ju två romaner. Eh, jag minns en recension i Le Monde där de väldigt ironiskt skrev att, att ja, det var kanske inte så jättebra. Men det var kanske bättre att han skrev romaner än att han försökte vara president. <laughs> mm. Men, men det, och senast nu var det Roberto Saviani, ni minns honom med Comorra, som var, skrev två artiklar i Repubblica Italien där han skrev att non fiction är också litteratur. Alltså man försöker på något sätt tillskansa sig eller erövra den här etiketten då för att den på något sätt ger prestige, den ger eh, allt möjligt. Men frågan är, återstår ju då, när, om jag ska skriva en ny roman, någon annan ska skriva en roman. Då kan man ju svara som de gjorde här, de svenskarna. Att nej jag vet inte varför, det är bara jag skriver. Eller Dostojevskij skulle betala spelskulder. Och, vad det nu var. <laughs> eh, och det är ju riktigt. Men man måste ju ändå på något sätt fatta ett val någonstans. Ska jag skriva så här? Ska jag skriva för pengar? Bara berätta en saga? Skriva något vackert? Skriva något bra? Skriva något väsentligt? Skriva något angeläget? Eh, och mitt svar på den frågan måste ändå bli, tycker jag, att det som litteraturen i första hand borde ägna sig åt, eller författare, litteraturvetare och alla andra som sysslar med litteratur och som tar det på allvar är någonstans det som litteraturen kan göra, åstadkomma och hjälpa oss med som inte andra aktiviteter kan. Och därför menar jag då till exempel att, att litteraturen ska inte konkurrera med vetenskap. Ska inte göra gällande att vi så att säga, kommer med större, bredare, djupare sanningar än vad till exempel humanvetenskaperna gör. Visserligen kan man hävda att det finns också mänskliga sanningar att hämta hos Shakespeare. Paul Ricœur hävdade någon gång att det fanns mer sanning och hämta hos Shakespeare än hos den samlade filosofikåren under, under 1900-talet. Eh, inklusive han själv får man förmoda. Eh, men det, det kan man ju påstå. Så att säga. Men alltså jag vill förorda, och det är ingenting som så att säga, jag skulle säga då, du, du och du, om man pratar med kollegor, eller man pratar, vi måste bara göra detta. Men det som litteraturen kan av allt detta vi kallar för litteratur så finns det en del mängd i detta som så att säga, erkänner eller bejakar att det är lögn och förbannad dikt. Och varför säger jag det? Jo, därför att jag tror att det är så att vi människor behöver ju sanning. Därför har vi vetenskap. Vetenskapen är ett enormt projekt för att försöka ta reda på hur verkligheten är och att försöka uttrycka det i så tydliga och klara meningar som möjligt eller uttryck och sen försöka sprida det till så många människor som möjligt. Om vi säger att litteraturen skulle syssla med detsamma så skulle vi faktiskt hitta på en hel verifikations eller falsifikationsprocess till litteraturens sanningar. Men jag tycker det är mycket bättre att bejaka att litteraturen är fiktion. Inklusive poesi som då experimenterar med språket, som bråkar med språket, som försöker hitta nya uttrycksformer som vi kan använda sen i det verkliga livet. Det vill säga att litteraturen är ett slags en testbana. Det är ett tankeexperiment, känsloexperiment, språkens instrument, experiment. Det är ett sätt för oss att prova möjligheter i verkligheten. Och Där finns det en väldigt viss, viktig distinktion som jag skulle göra. Det är när, mellan möjliga möjligheter och omöjliga möjligheter. Det vill säga, att vi kan mycket väl föreställa oss Harry Potter och trolla. Och vi kan föreställa oss i en science fiction-roman att vi kan flyga fortare än en, en ljuset hastighet och det här är Star Wars allt möjligt. I fantasy-litteraturen kan man föreställa sig allt möjligt som egentligen är helt omöjligt i den här världen. Och det är kanske inte den litteraturen som jag själv skulle, eh, Jag inte bedriva i varje fall. Eh, det finns en tendens faktiskt att det är mest män som läser sån litteratur. Uh, och det har man visat forskningsmässigt och det kan ha att göra med att många män inte är så intresserade av att förändra sitt liv i det verkliga livet. <laughs> och det har ju också varit så att män har alltid velat förhindra kvinnor att läsa. Uh, därför att de med sin fantasi och, och, och närhet till verkligheten kunde ju tro att prinsen på den vita hästen faktiskt existerade i verkligheten. Och Därför var det ju så ända fram till början av 1900-talet att i hemmen var det så att det var Husbonden som bestämde vad som fick läsas. Kvinnor fick inte läsa själva på sin kammare. Eh, det är Emma Bovary och det är Don Quijote som ligger i, i bakvattnet och skvalpar. Men jag vill alltså slå ett slag för att den sköna litteraturen, om vi säger så, eh, ska förbli och, och bejaka att det är frågan om fiktion. Det är frågan om att undersöka vilka möjligheter eh, som finns i verkligheten. Det som skulle kunna hända som skulle ha kunnat hända, som skulle kunna komma att hända. Då visar det också sig det ofta att det faktiskt har hänt. Eller Det har hänt i mina romaner flera gånger. Och det är väl bara bra. Men det man får akta sig för väldigt noga, det är att tro att det som är möjligt är det som är vanligt. Att det som är möjligt är det som är vanligt förekommande. Att det är det som händer oftast. För då blir det, höll jag på att säga, sociologi eller psykologi. Då blir det alltså ett sätt att förklara det som är generellt istället för det som bara skulle kunna hända. Ni som är lite äldre känner ju igen det här resonemanget. Det är Tage Danielssons berömda sketch om Harrisburg. Och jag skulle vilja avsluta med att säga att det är väl det som är litteraturens uppgift. Att föreställa sig att det som hände i Harrisburg skulle kunna hända. Och att när det nu faktiskt hände så kan det faktiskt hända igen även där. Tack.